Hej, kan du ge några tips på vad man ska tänka på när man gör sin spagettimått? Man kan göra något som man, alltså som man tycker är roligt eller så. Ska man använda cirklarna eller hålen till att göra figurer? Att hitta formen, för du har ju använt, om man säger här, öronen har ju du, och sen munnen här. Så du har verkligen använt dig av hålen i din form. Jättebra tips. Har du något mer tips? Ja, alltså om man ska göra något sånt här så liksom, då kan man ju ta en figursåg istället för en vanlig, för då blir det mycket lättare att svänga. Ja, använd rätt såg till rätt form kan man väl sammanfatta det med. Bra tips, tack så mycket.